välkommen. Den här maskinen kommer förändra världen. Vi ska få se en film som visar hur det kommer att se ut i framtiden. Nu står jag här i framtiden och väntar på post. Vad stor post! Som vanligt i framtiden. I lagens namn. För att se på det jättestora körkortet. Stort och fint som vanligt. Som vanligt i framtiden. Det här låter intressant. Kan jag kontakta dig? Här är mitt jättestora visitkort som vanligt i framtiden. Jättestort kort. Här är den. Färgskrivaren som gör riktigt stora utskrifter. Helt otroligt.